Ja, god morgon. God morgon. Välkommen till en ny vlogg. Det är lite stressigt nu. Ja, nu är solen 30. Vi ska idag på elefantjakt. Jakt? Ja. Odling och... Vad var det mer? Bamboo rafting. Ja, ni får följa med. Det är lite stressigt. Det är så tajt humör just nu. Sorry, how long is the car ride? One hour, two hour? 50 minuter. 50 minutes? Okej, okay, thank you. Jag blev besviken, jag vill ha en halv. Ja, vi har fått en, vi trodde inte det skulle bli, vi fick som en privat kille. Vi trodde det skulle vara en stor van typ. Men det har absolut rökts, det känner man av honom. Jag vet inte hur, men han är nog, jag känner mig trygg med honom. Jag känner mig trygg, det är lagligt här, så att då känner jag, då får man, eller det kanske inte är lagligt att köra och röka. Det vet jag inte om det. Vi får helt enkelt se hur det går. Mm. Hörrni, vi har kommit fram till, jag bara sticker in lite här i videon. Vi har kommit fram till att den delen när vi besöker den här farmen, den klipper vi bort. För att jag vill kunna tjäna pengar på videon och jag tror inte att jag kommer kunna göra det om jag har med den delen. Men jag tänker att jag ska göra någon TikTok av det eller någonting. Så glöm inte att följa mig på alla andra sociala plattformar. Vad säger man? Plattformar. Säger man det? Plattform? Ja, i alla fall. Så ni får se resten av videon nu helt enkelt. Men det olagliga, det tas bort. Även fast det är lagligt i det landet. Ja, odlingen och sådär. Ja, vi har kommit fram till lunch nu tydligen. Vi trodde vi skulle till Elefanti. Men det blev lunch i. Och det blir tydligen fried rice. Jag tror kanske att han ska laga hans mamma. Okej. Ja. Ja. Jag tänker om de hade en liten affär eller om det... Eskrim. Nu ska vi upp till Thailands högsta punkt, tydligen. Alltså hela Thailands högsta punkt. Och det märker man för att vi åker på ångestfyllda vägar, kan jag säga. Ångestfyllt är det. Vi är uppe bland bergen, kan man säga. Fin elephant dress. Ja. Yeah. We eat. Maybe we coffee. Ate. Yeah. Coffee. Yeah. Coco. Coco. And tea. Tea. Oi. Oi. Hey. Oi. Oi. What? Det är det minsta jag har sett. Nej. Oj, inte. Nej, mamma. Jag är rädd. Mamma. Sockerrör är det ju. Ja, det är det. Det här, är det här sockret kommer från, eller? Oj! Mm. Sweet! Elephant lie. Mm, you yes. Might like it. Yeah. Do you eat it or just chew? Ah, okej. Okay. Jag är livrädd. Oh, det låter som en dinosaurie. Det är så stort. Ja. Det känns som att... känns som att man är med i Jurassic Park. Mamma, mamma! They don't have elephant. No elephant. Det är gullig. Det kommer nog, men så jag förstår inte. Younger one, younger. Younger, okej. Okay. One. Det är så sjukt att vi ser det här själva. Ingen grupp. Nej. Another one is pregnant now. Mm-hmm. Have baby. Pregnant? Yes. Sit wow. You can see. She oh pregnant. Yeah, I can see. Kolla, man ser hela magen bara. Ja. Oj. More things. Yeah. 19, 19. And more lag. 18, 19, and 21 years old. Wow. Ögon fransarna. Hippity. Crocodile. No crocodile. Elephant. Elephant. Ja, det är så konstig hud, va? Det är som en filt. Det är helt hård. Ja. Oj. Oj, jag är rädd. Here you go.
Seconds. Bon bon. And the mouth, yeah. And the mouth. Bon bon. Mouth elephant. Hand up. Bon bon. Put and the mouth. Oh. Just a little bit. Yeah. Oj, vad gullig. Hon var gammal kanske. She was old? Yeah, oh yeah. Pretty one. Other one, yeah. Leave him side behind and come this way, more closely. Hello! Oh, yeah, can do. Hello, take care. Jag gillar den här gamla tjejen. Vi har varit, eller jag var precis där. Och kissade. Och Linnea sitter där inne och kissar på huk. Jävla jobbigt var det att kissa. Alltså det var ett pass, ett träningspass. Mjölksyra. Jaja, nu ska vi rafta. Vi ska alltså åka på sån här bamboo, alltså jävla turisttripp. Men vi ska åka på bamboo. Hur är han här? Vad bra att jag... Då åker vi på något vis. Det är så blött. Ja men nu är det... Bye bye! Nu är det bada. Nu badar vi, fattar oj, du? Ja, det är blött. På röven, ja. Ja. Men det är härligt. Ja. Nu ska vi bara njuta och se naturen och dränkas här i den. Jag får tala snabbt. Vi sitter och ska käka mat. Så nu blir det mat. Fried rice. Fried rice. Och shake. Oh. Oh, vi är på marknaden och jag har köpt ett litet smycke. Gulligt. Den ser grisig ut. Den här. Ja, den ser grisig ut. Den ser inte liksom fin cocktail. Men vi tog varsin margarita. Margarita. Och fy fan, jag kommer bli så jävla full. Och jävlar, det är alltid lite där. Här lägger vi oss, va? Herregud vad trötta vi är. Alltså vi är så trötta nu. Det har varit en lång dag kan jag säga. Vi åkte in på marknad och jag köpte grejer. Okej, okay, jag kör en haul till er imorgon. Så får ni se. Men nu ska det sovas. Men första vloggen är uppe i alla fall. Okej, okay, vi ses imorgon. Hej då. Goodnight. Och köper lunch och vi har sovit som änglar. Vi har sovit så gott i natt och vi har sovit, ja, klockan är 12 nu så vi sov länge. Det fick bli så helt enkelt. Man blir fan trött av liksom att vara igång en hel dag så här. Alltså det har vi lärt oss från förra resan att så här, man kan inte så här boka in. Alltså om vi skulle ha bokat in grejer idag igen, alltså vi ska göra någonting idag, men liksom om vi skulle ha gjort så här, någon utflykt, alltså då hade man varit helt slut, så att man måste liksom
återhämta sig lite efter man har gjort en utflykt liksom. Vi var också igång hela dagen. Och jag känner mig fortfarande halvförkyld från Asien. Eller jag var ju förkyld innan vi åkte. Men ja. Och det blir bara värre med Asien. Så att man är lite halvkrasslig helt enkelt. Men ja, Linnea har köpt fried rice. Och så ska vi väl ta dra igång den här dagen helt enkelt. Man har inte fått för lite sömn i alla fall. Det kan jag garantera. Ibland får man typ för mycket sömn alltså. Breaky on the balcony. Eller brunch. Åh herregud. Åh gud. Mukbang. I wonder hur de här ser ut nu. Fried rice. Är det här coconut? Ja. Har du smakat? Nej. Det är frank impression nu. Oh my god. Tyst. Mm. Okej, okay, bra. Very good. Oj. Ja. Det här är bra. Det ser gott ut. Mm. Okej, okay, Linnea läser upp lite nu vad vi ska göra i Khao Sok. Okej, okay, läs upp här då. Det står så här. Första dagen vi kommer dit så står det så här. As the sun sets over Khao Sok, the jungle symphony begins to come alive. There's no better time for a night safari. Yes. Oh. Jungle symphony on night safari. Hur fan vad läskigt. Let our experts guides expert guides lead you through a 2 to 3 hour hike and introduce you to the most amazing animals in the jungle. Oh my god, va? Vad är det för djur? Då står det, from bats to insects, frogs to deer and even the la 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 jungle cat. Men jungle cat? Hur står det? Den står bara, your flashlight will light the way. Men gud, det kommer att vara växfart. Ja, det är klart. Ja. Och sen bara cat, alltså jungle cat. Men är du rädd för katten? Jag är rädd för jävla, jag tarantella är jag rädd för. You'll have the time to relax, gazing at the beautiful sky full of stars and listening to music from nature on your private floating bungalow. Oh my god, jag kommer dö. Alltså, det kommer vara det mest the magiska. The stars? Ja. In our private, alltså bungalow, floating. Nu blir det en liten haul på vad jag köpte igår. Tada! Jag köpte den här väskan. Så hippie style. Men ändå söt. Jag tror att den här kan man liksom använda hemma i Sverige också. För det var därför jag tänkte smart, svart och vitt. Och så var det fint mönster. Och sen här i så hade jag grejer. Just det, ett par byxor köpte jag. Jag fick inte prova de här byxorna. Så jag ska ju få göra det nu då. Hoppas att de sitter bra, så jag tänker midjan. Vanliga linnebyxor som fucking vanligt. Är det vanliga linnebyxor? Nej, nice, ja. Mina ser exakt ut så här. Nej, de är för... Va? De är för tajta. Gör de det? Ja. Ja, kom hit. Nej, det är så dåligt sytt. Nej, släng åt helvete kan jag säga. Vad tråkigt. Alltså, de kostade 60 kronor. Nej, det var synd. De såg ut att passa så bra. Konsumtion. Så blir det med att få prova. Det lilla gulliga halsbandet. Jag tror jag ska byta ut det nu som jag har nu till detta. Så där blev det. En liten sten. Gulligt. Ja, nu ska vi fixa oss. För nu ska vi få upp två tjejer som är svenskar som har skrivit mig på Instagram. Och så ska vi gå på... Vi ska second hand shoppa lite om vi nu har hittat... Eller om det nu är rätt ställe. Och sen ska vi gå på thaiboxning. Alltså vi ska kolla på thaiboxning. Det var rätt. Jag är så taggad. Då, nej men, nu ska jag ut på upptäcktsfärd utan Lovisa. Hon gav mig order om kaffe. En coffee she will get om jag hittar, nej men, en meter utanför vårt hem. Lovis, jag har blivit helt kaffeberoende. Så... Hon sitter och redigerar nu. Hi! Can I have two hot latte? Do you have vanilla? Vanilla, yes. Some vanilla. How much vanilla is it? Is it very sweet or a little sweet? Okay. Is it very sweet? My sweet? Or is it much sweet? Or little sweet? Little sweet. Little sweet. Okay. Yes, and hot vanilla. Take away? Okay, perfect. Maybe two pumps vanilla? Not so... Alltså, vi bor ju liksom där in. Det var inte en skojakt. Ska jag säga något kul här? Ja.
får du klippa vårt lovis. Fy fan vad gott. Så nu är det 2 minuter hem. Eller 1 minut hem. Nej, nu. Klipp bort. Koordinator. Du hämtar kaffe. Ja, så är det. Men man hämtar också kaffe i Thailand. Och då får det vara så. Då är det bara tack och bocka. Lät det där otrevligt. Ja, nu har Linnea då köpt kaffe. Och vilken otrolig queen. För att det var så gott. Och så a little bit vanilla. Och det var very much vanilla in here. Det var bara vanilj. Jag tycker jag ser ut som en häst när jag har håret så här. Tycker du? Mm. Varför det? För att det blir högt liksom. För att ibland så ser man liksom inte så, ibland ser man inte håret. Och då blir det bara uppsatt. Ja. Alltså men är du man? Du måste se det här. Så här måste du se ut hela tiden. Fattar du? Ja. Inte, kolla i kameran nu. Inte så där. Det blir så slick. Okay. Det är fult. Alltså vi har suttit inne hela dagen. Men det får vara så. Vi har jobbat, sovit länge och sen så ikväll ska vi ut på bravader. Det var också en otroligt lång dag igår. Alltså vi hade inte sovit så där länge. Vilodag. Sovmorgon måste man få ha. Det är semester ibland. Och så jobbar vi ju också. Vi kan inte liksom heller bara hela tiden bara, det ska vara kul. Nej, exakt. Och det är inte alltså sola och bada här. Det kan inte sola. Ska vi gå runt på marknad hela dagen? Nej. Så nu ska jag redigera lite till och Linnea ska göra någonting och sen så ska vi träffa tjejerna. Ja. De här tjejerna, Alice och... Alice och... Jag har ingen aning om vad den nämnde. Alice och company. Jag gör med. Earl My Thai. Hoppas de vill dricka öl med oss. Tänk jag vill bara... gärna att vi... Ah, annars dricker vi öl. Ja. Öl och My Thai och second hand shopping. Fy fan vad trevligt. Det blir nice. I love it. Vi bokar en Bolt. Men alla förare är upptagna just nu. Letar fortfarande efter en förare. Anslutet till tillgängliga förare. Nej, men. Här 30 kronor byxan. 30 kronor. Men vad är den här storleken? 234. Vad har man? Sorry? Do you know what size? Oh, yeah. Nu har vi precis kommit till... Ja, vi har mött upp Asta, visst? Och Alice. Där är de. Och vi ska second hand shoppa lite. Alltså vi har ju då, alltså vi stod där borta och bara, är det verkligen det här? Och sen kom vi hit och så bara, är det, alltså det är så mycket grejer här. Fruktansvärt mycket. Och jag kan lova att det säkert är mer än bort. Än längre bort. Än bort. Ja, så nu ska vi shoppa. Och titta på grejer. Kolla ändå, alltså det är, det är liksom, det finns så mycket nice grejer. Hela här. Jag har köpt 2 t-shirts och Asta har köpt 2 t-shirts och Linnea har köpt en och Alice köpt en. Ja. Jag såg den också, den var så tredje köp. Alltså det blev ändå lite t-shirts. Klockan är 3:50. Och vi ska upp klockan 8 eller? Ja, något sånt. Och ta ett flyg som går vid 12. Så vi måste dra, men gud, 9:10. Vi måste verkligen sitta och beställa tidigt. Ja, vi kan beställa av dem. De som inte är uppe nu. Nej. Nej. Bolt. Vi går upp och så frågar vi, hey, maybe taxi. Men Bolt. Eller fråga först. Och sen, jag kommer inte orka det. Nej. Du kommer orka det. Jag kan det. Ja, bra.
Men cashew nut toast. Ja. Du kommer vakna upp imorgon och vara så här, jag är pigg. Ja, kanske faktiskt. Det kan vara så. Vad ska jag göra för dig då, förstår du? Vad är jag bäst då? Nej, jag behöver bara packa nu innan och bara gå upp ur sängen. Men jag kan inte göra något för dig då om jag är pigg och du är så här, vad kan jag göra, förstår du? Det finns inget att göra. Det är bara se till att saker sker liksom. Det gör jag. Men det kommer jag också se till. Jag kommer göra mitt jobb, men det kommer vara hemskt. Ja. Stäng om. Var har vi varit? Nej. Du vill inte säga det, kameran. Var har vi varit? Nej, fy fan. Åh, fy fan. Men gud, jag ser ju för fan helt alltså. Mina läppar är helt röda. Varför är de det? Men gud, det ser ut som jag har svinkat dem typ. Så här, typ fint. Oj, byggare Bob. Ja, som ni förstår så festades det hårt igår. This is an interview. Det var riktigt kul. Så det var ju verkligen Det är värt lidandet. Vi var ju hemma sent också. Och nu ska vi åka till Phuket idag för att vi ska åka där. Alltså vi flyger för att det är en ganska lång bit. Vi ska ju till södra Thailand. Ja, neråt till Thailand ska vi. Så vi ska liksom Koko. Hej då rummet. Oj. Vi ska ju till Khao Sok. Och då ska vi vi ska flyga idag. Palla förklara liksom. Ja. Checkat ut. Iskaffe och toast. Yeah. Oj, vad gott. Jättebra. Jag har pingat till. Så nu kan jag vlogga sen. Alltså, i morse mådde fan skit alltså. Alltså shit, vad dåligt man mådde. Ja, men du har inte sovit någonting. Men det går ändå bättre. Ja. Det är bra. Jag har ju vilat liksom. Linnea sov på flyget, jag vilade. Lyssnade på, jag lovar, det är tragiskt och trist om du testar emot och du klipps. Man är helt bäng i huvudet. Nu ska vi mellanlandar i Bangkok och ska vidare till Phuket. Ja. Några timmar här nu. Och sen sover vi där en natt. Och sen åker vi till Khao Sok dagen efter. Och nu är det några timmar här. Det är några timmar. Just det. Lite jobb, lite fix. Ja. Det finns ingen käk här. Vi sitter inne på någon slags terminal utan. Det fanns liksom snacky room. Man var inte sugen på snacka i rum. Nej, man vill ha mat. Ja. Men det fick bli Pringles och chokladdryck. Ja, och vi har, hur många timmar har vi kvar? Det är boarding 17 som en timme. Men jag tror att det går 17.30. Och så är det en och en halv timme fri. Så det är ju 3 timmar. Och vi skulle få några snacks på Nitta, det är sent ikväll. Okej. Jag ser riktiga backpackers nu. Ja. Vi har kommit fram till Phuket. Så. Och vi sa precis, we have not missed you at all. No. Vi hatar Phuket. Ja, allt med Phuket egentligen. Men hur fan ska vi gå? Vi har i alla fall bokat ett hotell bara i en natt här för att vi kom fram så sent. Klockan är liksom 7:30 nu. Jag har också ingen aning vad det är för något vi har bokat riktigt. Vi får se vad det är. Ja. Och nu ska vi gå i 20 minuter till det stället. För det var tydligen ganska dyrt att boka en... Det är ganska dyrt att boka en taxi. Eller dyrt. 60 spänn. Det är fan dyrt för 10 minuter här.
Ja, vi går. Vi har kommit fram till vårt hotell och det var så mycket finare på bilderna kan man säga än vad det var i verkligheten. Lite catfish. Ja, men så är det ju. Det är Phuket så att säga. Vidrig stad. Ja, och vi har kollat bedbugs. Oj, vi har kollat bedbugs. Och nu ska vi bara, ja för det är vidrigt, skaka lakan lite för det går på det och lite smuts. Det är inte härligt att man precis kommit hit. Men det här sover vi en natt bara, sen sover vi upp imorgon och fly. Ja, jättebra. Kalsock. Det är så bra. Jag tänker så här, om det skulle finnas bedbugs här. Då skulle, och för de städar ju inte, alltså ser du, de tänker inte på det äckliga. Mm. Då hade det varit liksom manifestation. Ja. Manifestation? Vi vill ha era blommor! Titta på den, du vill in till oss! Det är gullig! Men den kommer in här direkt, men det blir inget. Nej, det blir inget. Men wifi. Nej, men den vill bara vara kärlek. Alltså om jag visste att den var helt smittfri, då hade jag tagit in den och haft den hela natten. Men den har väl ringorm? Mm, ja, det har den. Eller, säkert. Eller så har den inte det, men man vill inte riskera någonting. Det blir inte. Sådär, jag har tagit en dusch. Linnea ska ta en dusch. Ja, det var en skön dusch. Var det? Ja, det var så här, det var jättevarmt där inne och så var det så här kylande dusch. Okej. Eller det var liksom inte jobbigt kallt utan var bara... Fanns det två? Det är någon konstig vit sörja i en pump. Nej, det blir inte. Nej. Men jag har ju mitt schampo bara så du kan ta det. Ja, bra. Och sen så var det ingenting mer. Men du tvättar kroppen med schampo eller? Nej, jag sätter inte kroppen med någon grej. Nej. Det var vatten. Men det brukar jag inte göra annars heller. Alltså jag har kallat in till tvätt ut, men... Ingenting på kroppen? Nej, det är kanske därför jag behåller brännan. Ja, det kommer bara att se ut vatten. Alltså, det... Men så hemma har jag ju den här pH-olja-grejen. pH-olja? Tvätt. Ja! Du vet, oljetvätten. Ja, jag tror det ju ändå. Ja, men det är inte såhär tvål. Nej, det är ingen skrubb. Nej. Så, nu ska jag redigera den här vloggen och sen så säger vi godnatt, helt enkelt. Om jag kan visa t-shirtsarna. Jag orkar. Men jag gör det i nästa vlogg. Jag orkar inte. Man får en sneak peek. Haha! Trash! Det låter snygg, jag tycker det är bra. Ja. Tack för att ni kom här vloggen, ja. Vi ses igen nästa program. Mwah, hejdå! Hejdå!